Hej, jag heter Alexander Williamson och i den här filmen besöker jag Östhammar. Torget i Östhammar heter Rådhustorget. Här hittar du också det gamla rådhuset. Storbrunn heter Kulturhuset i Östhammar. I Östhammar är den religiösa. Därför finns Östhammar kyrka. Det största torget i Östhammar heter dock Sjötorget. Här finns både gym, en liten scen och lite lekplats och mycket annat. Vill du gå en promenad? Då finns Hälsans stig. Den här stenen, Nordanviksstenen, är en sten i Östhammar som är gammal och viktig för Sverige. I Östhammar hittar du Östhammarsfjärden. Därför finns massor av båtar här.
Vill du koppla av, då finns Krutudden i Östhammar. Där kan du bada, du kan grilla, du kan kolla på uppträdande på scenen ibland och ha lite picknick och allt sånt som finns i en liten fint badstrand. Jag tar en kort paus, men jag är snart tillbaka. Östhammar har min gamla brandstation, men den används inte längre. Societetshuset Källör är ett fint hus som finns i Östhammar som är gammalt och håller på att renoveras. I Roslagens famn på den blommar dängd. Visste du att Östhammar tillhör Roslagen? Jag trodde det låg i Stockholm. Nu ska vi se om den här kranen funkar. Nej, den funkar inte. Lita inte på kranarna i Östhammar. Östhammar har en busstation, så du kan åka buss till Östhammar. På busstationen kan du ta lite gratisböcker, vilket är bra om du vill läsa något. Det är dags att säga adjö till Östhammar. Jag hoppas att du gillar videoklippet. Ge dig gärna tummen upp och prenumerera om du gör det. Klicka gärna i klockan också så du får notifikation när du kommer nya filmer. Gillar du den här filmen? Kanske du vill se filmen om Vetlanda. Det här är Alexander Williamson på YouTube.